Sverige. Mänsklig kultur har präglat landskapet. Boskap som har betat, liar som har slagit gräs och blommor till vinterbete. Hagar och ängar, glesa skogsmarker. Det öppna landskapet har vi haft i tusentals år. Det fanns innan vi hade kungar i Sverige. För många är detta Sverige. Om några år är det kanske borta. Det handlar det här programmet om. I Sverige finns det myndigheter som ska vårda naturen. Längst upp på stegen Statens naturvårdsverk. Längre ner i vardagsarbetet länsstyrelsernas naturvårdsenheter som bland annat sköter naturreservaten. Vi har frågat alla länsstyrelser i Sverige vad som är det största problemet med deras jobb. Ja, ett problem är ju att vi arbetar med väldigt små resurser. Både ekonomiska resurser och personella. Vi har helt enkelt ont om folk och lite pengar. Nästan alla svarade så. Brist på pengar. Och det är klart, skulle man ta de pengar som delas ut för att sköta alla naturreservat och alla nationalparker i Sverige och istället bygga en motorväg, så skulle man inte kunna bygga mer än 1750 meter. Så man tänker sig för vad man lägger pengarna på. Objekt som inte kostar så mycket att sköta är populära. Mossar till exempel och urskogar. När de är inköpta sköter de sig själva ju. Men kulturmark nära människorna, den kostar. Det krävs betesdjur. Och har man inte tillräckligt så får man hålla efter och röja. Stängsel, det kostar. Dessutom får man inte alltid bestämma vart pengarna ska ta vägen. Det så kallade rörliga friluftslivet ska ha sitt. Ända upp till halva anslaget för naturvård kan gå åt. När man tömmer sopor efter båtägare i Stockholms skärgård till exempel. 7000 kronor om året kostar en sopmaja att sköta. Det här är fågelsjön Tåkern med 4 mil strandängar runt om. Tåkern är det förnämsta naturvårdsområdet vi har i det här länet. Det är en fågelsjö av internationell betydelse och det är verkligen ett ansvar för oss att se till att Tåkern bibehåller sina värden och helst förbättras. Vid Tåkern är det kor och kvigor som gör det mesta naturvårdsarbetet. Hur många djur har du här på bete? För närvarande ett 50-tal nötdjur plus får. Lönar det sig? Nej, tyvärr gör det inte det.
Det gjorde det tidigare, ganska långt tidigare, men nu har det blivit mycket sämre på några år. Och även spannmålen som tidigare fick lite subventionera djuren går dåligt nu. Det gör att man förmodligen inte kan hålla på med det längre om vi inte får någon form av hjälp. Varför har du gjort det hittills då? Jag tycker det är trevligt själv när naturen är öppen. Det växer igen fort om man slutar med djur. Och jag tror det är enda möjligheten att hålla öppet vid strandängarna kring Tåkern. Hotet idag är att de här strandnära partierna förändras. Om betet upphör så försvinner den här blå borden, vattnet mellan vassarna och stranden. Och vass och starrar, högvuxna arter växer ihop. Och det blir inget utrymme kvar för vadare och de änder som orter och skedänder och sådär som håller till i det här området. Problemet är ju att det är en dålig lönsamhet att hålla djur på sådana här marker. Och vi har hittills inom reservatet hjälpt till på det sättet att vi har betalat stängselmaterial till markägare. Och vi har i en del fall också hjälpt till att röja marker. Men det är nog så att ska det här bibehållas så måste man också skjuta till en del bidrag för att det ska gå runt för djurhållare. Och det har vi inte resurser till. Men vad händer om de här bönderna som har boskap här, om de slutar med det? Ja, då försvinner strandängarna i sin nuvarande form, den här öppna strandängarna. Och vi får en snabb igenväxning. Och underlaget för de här både växtarterna och djurarterna som hör hemma här försvinner. Och då kan man säga att ni inte har kunnat fullfölja era uppgifter? Då kan man väl säga att syftet med det här reservatet har delvis blivit förfelat. Visserligen går djuren och betar praktiskt taget gratis om sommaren. Men de betar absolut inte gratis på vintern. Och det är mycket kapital bundet i djuren, så får man dåligt betalt vid slakten har inte kapitalet förräntat sig alls. Svenskt jordbruk har ett krav på sig att vara rationellt. Dessutom anses vi ha överproduktion på mat. Mindre lönsamma marker ska läggas ner. Det finns de som tror att ända upp till hälften av den jordbruksmark vi har nu kommer att läggas ner inom ett par årtionden. Det är de sturiga småbönderna som har gjort mest motstånd mot dessa planer. Och det är de sturiga småbönderna som har haft mest hag- och ängsmark. Nu börjar småbönderna bli gamla och det kommer inga nya istället. Så nu är det ett perfekt läge för jordbruksadministratörerna att påbörja en ny jättelik nedläggning av kulturmark. Ja, det är klart att fortsätter den rationalisering som har skett under, som har varit tanken bakom de beslut som inte ser verkligheten har ju varit trögare, men fortsätter det och får det slå igenom, då vet jag sjutton om vad vi fortsätter jobba med detta här. Då kanske jag måste välja, för det kommer alltså ske sådana dramatiska förändringar så att då kommer jag bara må illa av att åka omkring och bedriva naturvård här i länet. Men hur kommer det se ut, menar du? Vad blir det för dramatiska förändringar? Ja, du kommer att få igenplantering på stor del av de ängs hagmarker som idag finns. Kommer att få igenplantering av svagare åkermarker. Vi kommer att ha ytterst av våra fjällområden. Det kommer att finnas kvar våra öppna våtmarker och våra urskogar. Och så kommer ett annat reservat. Men det andra kommer ju att förändras. Resten är skogsåkrar och sedesåkrar? Ja, vi kommer att få. Jag pratar mycket om det här tudelade landskapet, att åkern kommer att gå fram till en mörkgrön kant, och det är skogen.
Det här är naturreservatet Ottenby på södra Öland. Internationellt känt för sina fåglar och växter. Också hit har man svårt att skaffa betesdjur för att underhålla de stora strandängarna. För 50 år sedan kunde det se ut ungefär så här. Jo, jag var med här för 50 år sedan, är det väl, när jag började vara räfspojke. Och då slogs ju hela ängen och ja, det var som en gräsmatta. Och sen efter slotten så släpptes ju ner 200 nötdjur. Och här jobbade väl 30 personer på sommaren med slotten. Och det går ju inte idag. Tråkigt nog. Det är en väldigt stor skillnad idag. Oj, det går inte att jämföra. Varken fågelliv eller annat. Det är helt förändrat. Är det fattigare menar du eller? På fågelliv och växter, hur? Oj, det är skillnad som natt och dag. Det är inte mycket man kan göra som tillsynsman här. Vad kan man göra då? Knappast någonting. Vi försöker så gott vi kan här med bränning och slott, men det är ju en droppe i havet kan man säga. Utan det måste betesdjur. Får vi inte hit det så hjälper det inte vad vi gör. Vi har nog inte trott själva att det var så allvarligt liksom det här igenväxningen. När betestrycket minskar eller upphör, det vill säga när allt mindre djur går på strandängen och betar, så kommer så småningom gräs att ta över handen. Och det är vissa ganska högvuxna och konkurrensstarka gräs som då bildar kraftiga tuvor. Och de bildar också en besvärlig gräsfilt kan man säga, som utestänger ljus och värme från markytan. Och det innebär stora problem för örterna att etablera sig genom fröspridning. De örter som ändå lyckas etablera sig får sen inte tillräckligt mycket ljus och värme för att trivas. Och strandängen är utan tvekan en kulturformad miljö. Det behövs alltså bete för att upprätthålla det som vi kallar för en strandäng. Förr eller senare kommer också buskar och träd in. Och slutstadiet är i de flesta fall helt enkelt en lövskog. När det har gått tillräckligt långt i en betesmark så att buskar och träd har hunnit vandra in, så efter en viss tid så betraktas den gamla betesmarken, den betraktas som skogsmark. Idag så har markägaren därför skyldighet att plantera sån mark med den skog som ger bästa avkastningen, i allmänhet granskog. Det är därför ödesdigert när de gamla betesmarkerna koloniseras, intas utav träd och buskar, därför att helt plötsligt så är det alltså enligt lag påbjudet att det ska överföras till en dunkel granskog. Detta. Och så gör man det med statliga bidrag då? Ja. Så det betyder att med skattebetalarnas pengar så planterar vi granar på gammal betesmark? Så är det. Vi håller på att korka igen landskapet. Det håller på att bli ett mörkt landskap. Jag tror att de flesta svenskar kommer att känna sig ganska vilsna i det landskapet. Kommer inte heller att känna några band till det landskap, de somrar som de upplevt. De flesta av oss upplevt som barn. Och våra visor, dikter och folkvisor, kommer vi att förstå dem när det här är borta? Hur finns det här på den här betesmarken? Ja, här skulle jag tro att det finns
över 100 arter. Och skulle man räkna dem på en kvadratmeter så är det väl omkring 40, kanske 50 arter. Och om man gödslar en sån här betesmark så försvinner nästan alla arter. Det blir några gräs som finns kvar. Det tillkommer en del nya kvävegynnade arter som hundkäx och några till. Om man inte skulle ha några betesmarker alls i framtiden, skulle de här växterna klara sig då? Nej, då växer ju området igen här med asp och björk och då kvävs ju örterna. Och lövgödslingen gör att det blir en utarmad flora också. Det är ungefär likadant som gödsling med stallgödsel eller konstgödsel. Det betyder att det är risk för att en massa växter i Sverige håller på att försvinna då? Ja, det är ju belagt att det är några hundra arter i odlingslandskapet. Främst då i betesmarker och slåttermarker som håller på att försvinna. Vad ska vi göra åt det då, tycker du, som miljökämpe? Ja, vi får väl betala bönderna för att de går och slår och, eller betar. Och lika väl som man betalar för att de producerar säd eller kött. Det är väl enda möjligheten. Det är en skatt som håller på att gå förlorad. Tänk att de magraste markerna har den största artrikedomen. Ju hårdare man driver jordarna, desto fattigare blir de. På arter. Det svenska jordbrukslandskapet är ju resultatet av flera tusen års odlarmöda. Det är kanske 100 eller 150 generationer jordbrukare som har skapat detta landskap genom sitt arbete och genom mulens och liens slit i landskapet. Och det här landskapet var ganska fint i balans, lantbrukare och djur och de vilda djuren och växterna under flera tusen år. Fram till slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Då började vi utnyttja och förändra landskapet på ett annat sätt än tidigare. Och framförallt under de senaste decennierna så har vi ändrat landskapsutnyttjandet så att vi idag får ett produktionslandskap bestående av åkerytor och skogliga produktionsytor. Vi har fått en situation där allt färre lantbrukare producerar allt mer på allt mindre areal. Och man räknar med att vi kanske idag bara behöver halva åkerarealen i framtiden. Och det här innebär då inte bara att åkerarealen minskar, utan det innebär också en risk för att de sista naturbetesmarkerna, vi sitter ju i en naturbetesmark här, att också de sista naturbetesmarkerna försvinner. Och det kommer då utan tvekan att innebära ett dråpslag när det gäller floran och faunan i vårt land. För att det är just i den här typen av miljö där vi nu sitter som vi har en mycket rik flora och fauna. Vi räknar med att i det svenska jordbrukslandskapet idag så är ungefär 300 vanliga växter, blommande växter, hotade. I hela landet är ungefär 400 arter hotade. Så att de flesta hotade växtarter i vårt land finns i det öppna jordbrukslandskapet. Och det ska då jämföras med att vi totalt i Sverige har något mindre än 2000 växtarter. Så att 20% av floran i Sverige är hotad. Djuren och växterna är resurser. De är biologiska resurser. Och vi kan aldrig någonsin förutse vilken nytta vi kommer att få av de vilda djuren och växterna. När det gäller växterna så är det mindre än 1% av alla växter som vi har undersökt när det gäller tänkbar mänskliga nytta och användning. 99% av alla växter är alltså ett öppet vitt fält.
Här kan vi hitta fantastiska saker när det gäller medicin, när det gäller vaxer, kemiska produkter, allt. Det finns väldigt mycket att upptäcka. Och idag så är situationen sån på jordklotet att arter försvinner mycket, mycket snabbare än vad vi hinner undersöka dem. Och det är alltså mycket tragiskt. Och det innebär att vi till kommande generationer lämnar över en värld som är fattigare på resurser än den värld som vi själva fick av våra föräldrar. Och det innebär då att våra barn och barnbarn har en mycket sämre handlingsfrihet än vad vi själva har. Nu är kanske Sverige inte ett av de länder som är mest illa ute. Det största artförsvinnandet sker naturligtvis i tropikerna. Och vi har ett artförsvinnande som uppgår till flera arter om dagen utan tvekan. Vi vet inte exakt om det är några arter eller många arter om dagen, men det är den storleksordningen. Och vi räknar med att ungefär 60 000 växtarter av de ungefär 300 000 växtarterna vi har på jorden, högre växtarter, blommande växter, att de är hotade. Och det är alltså en väldigt hög andel. Det var någon som kallade det för artförsvinnandet som den största dolda miljöfrågan. Håller du med om det? Alltså? Utan tvekan. Utan tvekan. Det är trots allt ganska få människor som är medvetna om hur allvarlig situationen är för djur och växter på jorden. Och det här är någonting som utan tvekan har mycket stor betydelse för alla kommande generationer människor. Det har betydelse för människans förutsättningar att kunna leva kvar på planeten jorden. Ute i stora vida världen har vi varit med och skrivit under konventioner. Bernkonventionen till exempel, där vi förbinder oss att inte utrota växter och djur. Men här hemma gör vi så gott vi kan för att skapa sådana betingelser att så småningom ett stort antal arter kommer att utrotas. Ekvationen går inte ihop. Det här är en äng i Småland. Här finns mandelblom och kattfot och alla de andra örterna. I Krokshult bedriver man jordbruk som man alltid gjort det. Stora jordbruksmaskiner har inget att uträtta här. Markerna har hela sin artrikedom kvar. Den här ängen har alltid varit slagen för hand med lie. Kan det löna sig att bedriva jordbruk på det här sättet? Kanske inte jordbruk. Men det är ju roligt att bevara en äng och av en gammal hävd. För att det är ju många växter och blommor som inte som försvinner om man inte har handslottet på det. Men det är ju arbetskrävande och det tar både tid och sen är det väl egentligen inte ekonomiskt lönsamt. Men man kan ju ha som lite hobby också. Och det som gör Krokshult så värdefullt är frånvaron av rationalisering. Vi ser ju naturen här omkring oss. Den tillåter inte den rationalisering som de flesta bygder gör. Här har man två val. Antingen stannar man och arbetar under de villkor som finns eller också flyttar man. Och de som har valt att stanna, de har alltså bibehållit ett landskap som har rötter faktiskt i järnåldern. Jordbruket här rivs på ett sätt så att resursen mark är inte på något sätt hotad. Och det är väl nästan det viktigaste, att den odlade marken som resurs inte är hotad. Och sen då att arter som har kommit in med jordbruk i vårt land för kanske 4, 5, 6 tusen år sedan finns här. Det här är för mig de levande fornminnena. Du kan jämföra till exempel med de fasta fornlämningar där vi går och klipper med nagelsax runt omkring. De är skyddade enligt lag.
Men gräsmarken runt omkring kanske 3 gånger så gammal. Det borde vara den som är skyddad. Det är ju vårt levande kulturminne. Tidigare har det ju alltid varit en koppling mellan jordbruk och positiv miljöpåverkan. Ända fram till tiden för andra världskriget så stod egentligen jordbruket för positiv miljöpåverkan. Idag är det inte så som du vet. Det är positivt men det är också mycket negativt. Men här uppe i de här bygderna, här står de fortfarande för övervägande positiv miljöpåverkan. Så att det som krävs, det är helt enkelt stöd från samhället. Bonden ska få betalt för att hålla hagar öppna och så, och ha bete alltså. Bonden ska ha betalt, och tanken är ju egentligen så självklart så att man skäms nästan för att tala om den. Jag menar, i regel är det bondens mark, det är bondens djur, det är bondens kunskap. Allt talar för, och det är bonden som har framskapat landskap. Allt talar ju för att bonden är resurspersonen. Men det finns ett hot mot floran som man inte ens kan komma undan i Krokshult. Det regnar 20-30 kilo kväve per hektar och år från himlen. Ofrivillig kvävegödsling alltså. Kvävet kommer från industrier, bilavgaser och avdunstning från det rationella jordbrukets övergödning. Kvävet gynnar några få växter på bekostnad av en massa andra som det kväver. Har ni tänkt på att Sverige håller på att bli alldeles vitt av hundkex? När Ivar slog sin äng så gjorde han det i själva verket alldeles för tidigt. För att få bort hundkexen innan den fröat sig. Så försöker man i Krokshult motverka den obönhörliga utarmningen. Men är det någon idé att vårda en sån ställe som Krokshult så länge som det faller ner en massa kväve då från himlen? Kvävet från himlen, det ökar ju trycket på staten och på naturvårdande myndigheter att ge mer anslag just till den här typen av arbete. För om vi ska fortsätta att sköta våra naturreservat på halvfart, då kommer det vara kört. Men en väldigt stor del av floran inom, säg, 10-15 år. Det sätter alltså press på myndigheterna. Vi vet vad vi måste göra, men vi har inte resurser att göra det. Och om ni vill ha mer information om det här programmets innehåll så går det bra att skriva till Miljöredaktionen, TV2, Fakta, 10510 Stockholm. Och vi visar det här programmet i repris nu på tisdag den 30 september. Det går bra att se det en gång till som sagt. Nästa program i serien Miljöbilder, det kommer nästa söndag och heter Urskog eller Pappersmassa. Nästa söndag alltså. Nu blir det tid för Sportspegeln.